Jag kan säga att Team Magnus lyckades ju få igång partystämningen här ute i vårt green room också. Vad säger ni om det där? I'm coming up, so you better get this party started. Ni gick igång på det. Vilken attityd och vilken, ja, vilket arv. Vad kul på en sån liksom modern låt. Kul. Ja. Det var på en sån superlåt, det som jag skulle säga. Nej, men man är så van att höra den så annorlunda. Det här var jättehäftigt arv tycker jag. De gjorde det jättebra. Hur skulle du analysera Team Magnus så här långt in i programserien? Alltså en enormt bra start på programmet. Eller menar du hela serien? Mm. Oj. En riktigt skön och snygg kör. Väldigt snygg kör skulle jag vilja säga. Ja. Snygg avslutning där också, kalsong. Ja, den, fast den, kalsongerna borde jag åkt också. Det är full monty, Erik lovar att göra det nästa vecka. Ja, så då är jag förstå för det. Och med det löftet så är vi igång med den här kvällens program. Alldeles strax är vi tillbaka med popikoner som Prince och Michael Jackson, Erik Segerstedt och Nanne Grönvall. Körslaget är alldeles strax tillbaka. Det har bara börjat.